Lindborg. Ja, den här var grym. Engvall kliver in och skjuter. Ja, vilken passning som öppnar upp hela spelplanen från Jörgen Hermans. Gustav Engvall avslutar. Och den där smällen som vi hörde föranleder att Johan Eriksson kallar spelarna till sig. Oj, och så är de på väg mot spelargången. Så kastar sig saken ner. Sebastian Eriksson är riktigt förbaskad på blåvita supportrar. Kastade upp hörnflaggan mot publiken. Ja, riktigt irriterad där Tobias Anna. Det är inte konstigt att han blir rädd för den här smällen, för de smäller högt, det ska man säga. Och ja, det är inte bara Tobias Anna som är närheten där. Vi har även assisterande domare Mattias Klaseni som kommer ner löpandes mot samma, och här handlar det liksom om att kunna säkra. I närheten av honom, det var därför han tappade huvudet.